Välkommen tillbaka. Faktorisering och ekvationer. för avsnittet, allting som du har lärt dig i förra avsnittet, du kommer att använda i det här avsnittet. Så det är jätteviktigt att du har lärt dig mycket i förra avsnittet. Annars det blir det jättekämpigt för dig för det här avsnittet. Då. Så för att börja med, eh, jag skriver här igen, vi har eh, a multiplicerat med b plus c så har vi A upphöjt till 2. Nej, varför A upphöjt till 2? ay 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 A B plus A C. Och sen om vi har A plus B upphöjt till 2. Då har vi A upphöjt till 2 plus 2 A B. Plus B upphöjt till 2. Och sen har vi A minus B upphöjt till 2 blir det A upphöjt till 2 subternt 2 A B Addera med b två och sen har vi a plus b a minus b. Alltså har vi A upphöjt till 2. Subterrem so, b upphöjt till 2. Okej, okay? så so, se till att faktorisera först innan du löser en ecco ekon. Men om den är redan faktoriserad då är det jätteenkelt att lösa. Vad ska man göra då? Då sätter du in bara lika med tecken, lika med noll. Alla dessa 3x är lika med noll. Alltså 2x plus 7 är lika med noll. Och sen vi har 3x minus 2 är lika med noll. Alla dessa. Jag ska förklara sen varför. Okay. Men vi, vi accepterar först än så länge. Så det här är ju x är lika med noll. Därför om vi dividerar med 3 så det är det x är lika med 0. Så om vi har 7 då, minus 7 och minus 7 där så har vi 2x är lika med negativ 7. Dividerar vi med 2 och dividerar med 2 så har vi x är lika med negativ 3,5. Så vi skriver x1, x2 där nu. Och sen den här plus 2 plus 2 så har vi 3x är lika med 2 Delar där med 3 delar jag med 3. Jag med 3 så är det x sub 3, och då är det lika med 2 tredjedelar. Okej. Okay. Dessa, om jag sätter in x här, här, som är 0, så jag har 3 gånger 0. Det spelar ingen roll om detta multiplicerar med någonting, multiplicerar med någonting, det är lika med 0 ändå. Därför att en av dem är redan 0. det. Jag hoppas det. Okej, okay. jag suddar bort den. Det är därför vi sätter inte lika med noll. Okej, okay. vi provar den andra. Den andra så har vi 3 multiplicerar med 3,5 Multiplicerat med 2 multiplicerat med negativ, det är negativ förresten. Negativ 3,5 3,5 plus 7 och sen multiplicera med 3 multiplicera med negativ 3,5 minus 2. Okej, okay, är lika med 0. Den här delen, den är lika med 0. det är noll. Så det spelar ingen roll, de här, den här är inte noll, den här är inte noll heller, men på grund av att jag har 0 här, så alla dessa vänsterled blir noll. Antingen X är lika med 0 eller X är lika med negativt 3,5 eller X är lika med 2 tredjedelar. Den uppfyller att vänster blir noll. Okay? Det är den meningen varför vi gör det. Vi tar några exempel här nu då. Eh, som du ser här. Vi har ju X på båda termer så vi har X här och X och vi har 5 X här. Så om jag skulle faktorisera den så har jag x utanför parentes gemensam faktor alltså. Sen har jag x plus 5 är lika med 0. När jag har gjort den då är det enkelt att lösa. Så har jag x plus 5 är lika med 0. Så Minus 5 där, minus 5 x sub 2 är lika med noll. x sub 1 är lika med, nej, förlåt mig. Inte lika med 0. det är negativt 5 menar jag. Så x av 1 är lika med 0 och x av 2 är lika med negativt 5. Du får sätta in värdena så att du ser att vänsterled blir 0. de blir lika. Okej. Okay. Och den här är det ju 2 eh, kvadrater, den här ser ut så här x upphöjt till 2 minus 5 upphöjt till

är lika med negativ 5. Ja, kanske det börjar likna någonting för dig. Här är det annat. Som du ser här. Ja, vi måste faktorisera den först. Så vi har t upphöjt till 3, så vi har t här upphöjt till 2 och sen t. Och sen vi har 4 t här. Det betyder att vi har t som gemensam faktor och sen vi har t upphöjt till 2 Minus 4 är lika med 0. Okej. Okay. Men den här är också en, en uh, difference av 2 kvadrater. Så jag har t, och sen t plus 2, och sen t minus 2 är lika med 0. När du har gjort den så det är det jätte lätt att lösa ekvationen. T är lika med noll och sen T plus 2 är och sen T minus 2 är lika med Så har vi T1 är lika med Här är det minus 2 minus 2 så har vi T är lika med 2 så so T2 är lika med 2 och sen är det plus 2 och sen är det plus 2 T är lika med 2 så har vi T3 är lika med 2. Mm smälta, du kan pausa eller gå tillbaka igen. Kanske jag har pratat för fort nu. Och nästa. Vi har ju X till alla så har jag X utanför parentesen så har jag bara X upphöjt till 2 minus 6X plus 9 eller lika med 0. Okej. Okay. Och vad gjorde vi i förra avsnittet? Den här den här X upphöjt till 2 minus 6X plus 9 vi ska titta, den här är 3 upphöjt till 2, den här är ju x upphöjt till 2. Om jag kan hitta minus 2 multiplicerat med x multiplicerat med 3 som är lika som den där, om de är lika, det betyder att jag har en kvadreringsregel, omvänt alltså, x minus 3 upphöjt till 2 är lika med 0. Mm. Det betyder att jag har x, x-3, minus x-3. minus 3. Det är två stycken. Så jag har det första, x är lika med 0, så är det X sub 1 är lika med noll. Sen jag har x-3, minus 3, och sen x-3, minus 3. de är lika, så jag får lika med, 0, förlåt, lika med 0. Jag får samma svar på dem, plus 3 där, plus 3.

att de dividerar direkt, den. många. Jag skulle inte, förra, jag skulle inte göra det därför du kommer att få fel. Eh, vad du kan göra är att du ska se till att högerled blir 0. Det är den som du ska göra. Så Vad vi ska göra är att vi sätter båda lederna 27x 27x. Så att om jag skulle ta bort den så har vi 3x och 3 x till 3. Minus 27 27 x. Lika med Den här är noll. So, nu kan jag kanske kan faktorisera. Så so har jag, den här är ju 3 x x x som du ser här. Jag har redan 3 eh, x multiplicerat med 9, det här är ju 20 x. 27x Så du ser att det är 3x som är gemensam faktor. så har jag eh, 3x Multiplicera med x 7 till 2 Subterera med 9 Eller lika med 0 Men den här två där är en differens av två faktorer Alltså de blir konjugata. Så Vi har 3x, sen x plus 3 x minus 3. Det är därför att jag går inte igenom så mycket nu. Därför att jag har gått igenom mycket i förra avsnittet. Okay. Då kan vi lösa dem. Svarar vi 3x är lika med 0. Så Svarar vi x är lika med 0. Här är x plus 3 är lika med 0. Så är vi x är lika med negativ 3. Så X minus 3 är lika med 0. Så har vi x är lika med

Nol. Det är den som jag ska göra. Så Om jag skulle uh, subtrahera båda led med negativ x upphöjt till 2 och sen addera båda led med, med uh, 0 med 0,25 x. Så subtrahera med x upphöjt till 2, addera med 0,25 x. Så den här är 0, den där är 0. Så har jag x upphöjt till 3, subtrahera med x upphöjt till 2, addera med 0,25 X är lika med noll då. Så ser jag att det finns X på alla. Så har jag X X, till två, så jag med ett X. Ett X. och till 2 subterrar med 1 X 1 X är därmed 0,25. Lika med noll. Okay. Den här nu, den här inuti här jag gör här under så har jag x upphöjt till 2 subterar med x adderar med 0,25. Men 0,25 är samma sak som 0,5 upphöjt till 2. Så har jag x upphöjt till 2. Så om jag kunde hitta minus 2 multiplicerar med x multiplicerar med 0,5. Om det är 1x negativt 1x, då är det lika med den. Då är det en kvadreringsregel omvänt då. Så och sen har jag x plus, nej, minus då, där minus mellan minus 0,5 upphöjt till 2 är lika med noll. Så när det, är det händer det, så det är så lätt, så har jag x är lika med 0. och sen har jag x minus 0,5 är lika med noll och sen en till likadant. Nämen. 0,5 X ingen X, förlåt mig. Är lika med 0. Så har jag nu att X av 1 är lika med 0. X av 2 som är samma som X av 3 som är 0,5. Ja, det är jättemycket. Eller hur, det fattar jag. Men om du känner dig redo så går du tillbaka till sidan 25 till 28 Um, uppgifterna 1093 till 1109. Lycka till och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.